Det är ju en ödesdag för fotbollslandslaget borta i Ryssland idag. Sverige måste slå Mexiko om vi ska få fortsätta. Och nu ska vi prata då med den här VM-hjälten från 94. Bland annat så måste man väl fråga Martin Dahlin som är vid vår studio. Hej. God morgon. God morgon och välkommen. Tack så mycket. Hur känns det för dig så här? Ja, det är väldigt pirrigt, men spännande. Men det måste ju vara hur mycket minnen som helst som kommer tillbaka. Ja, det är klart. Jag menar, att få vara med ett VM är det största man kan vara med om. Så att, det är klart att det är kul att kolla på. Känns det som igår, 94? Ja, det gör det faktiskt. Tiden går väldigt snabbt och minnena är fortfarande väldigt starka. Hur gärna hade du velat vara med idag? Att få vara med om ett VM är som sagt få förunnat. Så det är klart att väldigt gärna. Otroligt inspirerande och skulle jag vara som helst få vara med i ett VM. Ja. Men ska vi ta oss tillbaka och liksom gotta oss lite i det där? Ni var där i USA och hade såklart höga förväntningar. Det hade ni på er och sen så började ni riktigt bra. Och tar er vidare. Ja, vi hade ju höga förväntningar på oss men vi trodde också väldigt mycket på oss själva. Med tanke på att vi hade tagit oss till semifinal i EM 92, två år innan. Så vi visste att vi kunde mäta oss med de bästa och till och med slå de bästa lagen i världen. Så att, när vi kom till VM 94 så hade vi ett starkt självförtroende. Vi visste att vi kunde slå de bästa och det var med de känslorna som vi gick in i turneringen. Hur är liksom utvecklingen i laget när det faktiskt går ens väg så där? Vågar man ta ut någonting eller blir man lite tystare? Nej. Eller hur funkar det psykologiskt? Man tar match för match och försöker fokusera på match efter match. Och, vi hade en väldigt bra atmosfär och en härlig jargong i laget. Och alla stöttade varandra och alla hjälpte varandra. Så att, det hjälpte naturligtvis. Hur mycket nerver är det ändå? För jag menar, det här är ju mångas jobb. Det är ju proffs på plan såklart. Men hur mycket nerver blir det när det är så här viktigt? Otroligt mycket. Jag menar, hela världen tittar på. Och du har ett helt land på dina axlar i stort sett. Det är höga förväntningar från hela ditt land. Och när du bär svenska tröjan och det är klart att du vill göra så bra som möjligt ifrån det. Så det är väldigt mycket nerver. Men som du säger, vi var vana från med den pressen och det trycket från våra klubblag. Men att vara i VM är ändå lite extra nervöst. Ja. Är det bra nervöst eller dåligt nervöst? Som det beror på vad du är för individ. För mig personligen så blev jag bara inspirerad och tyckte att det var kul. Men det är klart att det finns de som tycker att det är jobbigt och blir nervösa. Vi har visat jättehärliga bilder från VM 94. Ska vi kika lite på dem också så att vi får komma i känslan såklart för hur det var då? Det här minns ju alla som igår. Där är du, Martin och Foff. Ja, var väl... Hur ofta tänker man på det sättet då? Mot Kamon. Nej, jag blev påminn om det emellanåt när jag stöter på folk runt om i världen. Och det är otroligt vilken genomslagskraft VM har. Jag kan komma i stort sett var som helst i hela världen och folk vet vem Dahlin och Brolin är framförallt. Ni har ju fått leva med det här på mestadels positivt sätt förstås, nästan helt uteslutande så. Men jag tänker så här Martin, du om någon vet ju hur det känns att gå in på planen i en måste-match. Och man skulle vara så nervös förstås, men du brukar inte vara det. Nej, och jag tror inte att de killarna som spelar idag är det heller. Jag tror att är man på den här nivån så är man van vid den här typen av match och höjer sig. När det är stora matcher och tycker att det är inspirerande och ser möjligheterna. Är det svårt att fokusera och koncentrera sig? Nej, jag tyckte inte det utan tvärtom. Man såg fram emot det. Man såg fram emot att få visa alla vilket bra lag vi hade och hur duktig man var. Hur mycket gör man i sista stund om du förstår vad jag menar? När man är på plats, nu i Ryssland då, eller var man nu spelar någonstans. Eller är det klart innan man sätter sig på planet från Arlanda? Förberedelserna sker ju under en lång tid innan för att man ska komma i bästa fysiska form och även mental form. Så att, och där hade vi ju en fantastisk coach i Tommy Svensson som såg till att vi både var i fysisk form och i mental form. Så att, det är mycket arbete som sker innan och precis innan matcherna så är det inte så mycket man kan göra utan då har alla sina egna ritualer och förbereder sig på sina egna sätt som de har jobbat med länge för att veta liksom hur man ska själv prestera bäst. Var det inte diktläsning då? Ursäkta? Läste det inte dikter där under 94? Ja, vår tränare gjorde, eller Tommy läste väl någon dikt då för att få oss att förstå allvaret och förstå att liksom det här är once of a life-möjlighet. Hur mycket betyder sånt? Jag menar, Pia Sundhage coachade, då sjöng hon och spelade. Mm. Hur mycket spelar sånt in? Jag vet inte, jag tror att som tränare få ut det bästa av sina spelare, vilket Tommy lyckades med, är ju en väldigt bra egenskap. Och han gjorde det på många olika sätt och fick oss att må bra och känna oss trygga. Och
känna att vi verkligen ville göra vad som helst för att det skulle gå bra för Sverige och för honom, för man spelar ju för sin tränare ofta. Det är ju många som jämför VM94-laget med det lag vi har nu i Ryssland. Om du skulle göra det, ser du några likheter? Jag tycker inte om att jämföra olika generationer. 58, när vi tog silver i VM, menar, hade många fantastiska spelare. Och 74 så hade vi också ett bra lag. 94, vi har haft många bra lag genom åren och att jämföra är bara orättvist. Tiden går och alla lag har sin charm och olikheter. Och de har ett bra lag i år och vi hade ett bra lag då. Har fotbollen förändrats mycket, tycker du? Jag antar att du tittar en hel del på fotboll här. Nej, men fotbollen utvecklas hela tiden. Bollarna har blivit lättare. Det går snabbare. Till och med skorna har blivit lättare. Allting förändras och utvecklas. Så att det går snabbare och snabbare. Spelarna blir naturligtvis mer och mer vältränade hela tiden. Och man kommer på nya sätt att träna för att utveckla sporten. Det som går att jämföra är ju hur Sverige stannar, vilket det gjorde förstås även då, 94. Mm. Hur stor betydelse har det? Känner man av stödet hemifrån? Vi gjorde inte det, utan vi var så fokuserade på att spela våra matcher och träna och förbereda oss. Så att, vi blev ju extremt chockade och överraskade när vi kom hem och insåg att vi hade fått hela Sverige att stanna. Och med det mottagande som vi fick också, det var ju helt magiskt. Och då fanns ju inte sociala medier heller. Så. Då fanns inte sociala medier. På gott och ont. Men vad tror du att det innebär för spelarna idag då? Nej, jag tror att de är mer medvetna om det vad som försiggår idag med tanke på sociala medier. Men jag tror samtidigt att de är så pass fokuserade och professionella och vana vid det så att det påverkar inte dem på något sätt. Hur tänker du kring det? Det har ju varit mycket snack om Jimmy Durmaz efter Tysklands matchen och den hatstorm som mötte honom på nätet. Ja, det var väl en hatstorm, men det var också en Öviking. Som också blev en kärleksstorm skulle jag vilja påstå. Så jag väljer att fokusera på det positiva. Och det var ju att han fick ett enormt stöd från hela Sverige och från hela världen. På så sätt så besegrade det goda det onda relativt snabbt. Man kan ju inte hålla sig från att fundera över om det har en negativ eller positiv inverkan på laget. Vad tror du om det? Positivt skulle jag vilja påstå. Jag tror att killarna, sådana här saker när man blir attackerad som lag eller när någon individ i ett lag blir attackerad och hela laget står upp, det svetsar gruppen samman och jag är helt övertygad om att det var positivt för gruppen och den gemenskapen som de har i gruppen. Så att de blev bara starka av det här. Ja, de ställde sig upp unisont därefter och Jimmy höll ett tal och alla ställde sig bakom honom. Möttes du någonsin av detta under din karriär? Vi hade ju inte lika mycket sociala medier då. Det var ju typ svart och vit tv, men det var ju inte, men nästan. Nej, men vi hade inte sociala medier så att man hade inte den direktkontakten med allmänheten och med fans. Så att, som jag sa innan, på gott och ont. Så att, nej, jag har inte blivit utsatt för det. Hur mycket kontakt har du med laget från 94? Vi träffas emellanåt och de få gångerna hemma i Sverige så springer jag på vissa av killarna och på landskamper och så vidare. Vi brukade träffas en gång om året och spela en match, uppvisningsmatch tillsammans. Hos Thomas va? Nej, utan det var faktiskt Tommy Svensson som höll det. Så vi spelade på olika ställen runt om i Sverige. Mm. Men det har vi lagt ner nu. Men vi träffas och håller lite kontakt i alla fall. Vi bor på olika ställen runt om i världen och i Sverige. Så att det Du bor i Monaco nu, du jobbar som fotbollsagent. Du har, vet jag, koll på flera av de svenska spelarna. Vad ser du för styrkor då? Vi kanske ska fokusera på dem inför kvällens. Eller eftermiddagens match, klockan 4. Alltså, vi har ju ett väldigt homogent lagmaskin där alla jobbar hårt för varandra. Sen har vi ju vissa spelare som vi hoppas ska blomma ut och verkligen kunna göra det där lilla extra som Viktor Claesson, Jimmy Durmaz och Forsberg naturligtvis som har offensiva egenskaper som vi väntar på att få se faktiskt. För att hittills har de inte riktigt fått till det men vi hoppas att det kommer idag. Vem ska göra målet? Ja, precis. Har du kontakt med dina spelare, Martin? Ja, absolut. Så pratar jag med mina spelare och vi håller kontakten. Men samtidigt så vill jag att de ska vara fokuserade på att bara spela den här turneringen och inte ha massa andra tankar i huvudet. Så det är mer, man kollar hur de mår och om man kan hjälpa till. Du skickar inte små sms-tips? Det händer naturligtvis. Vad skriver du då? Men de flesta är ju så pass rutinerade nu. Det är mer till de yngre spelarna som hjälper, som det blir massa tips. Granqvist vet vad han håller på med och behöver inte några tips av mig längre. Vad kan det vara till någon
Till en yngre spelare så finns det ju liksom oändligt med tips och råd man kan ge en ung spelare med den erfarenheten jag besitter. Så att, det kan vara allt från hur man ska... Liksom, det finns på ett problem på plan så finns det flera olika lösningar. Och, liksom, och allting handlar om att göra det som är mest rätt i varenda situation. Är det något du är orolig för? Ser du några svagheter? Nej, jag tycker att Sverige har gjort det väldigt bra hittills. Jag tycker att vi gör en solid match mot Sydkorea. Jag tycker att vi gör en jättebra match mot Tyskland. Och har otur att vi inte får med oss en poäng från den matchen. Och därför ser jag väldigt positivt till matchen idag också. Och tror att vi kan slå Mexiko. Hur kommer ni följa matchen? Du har din son med dig här i studion. Hur laddar ni inför Mexikomatchen? Ja, nu ska han på fotbollsskola först och sen så efter det så sitter vi på vårt landställe ute i skärgården och titta på matchen tillsammans med familjen. Är det en framtida mini-Dalin här vi har? Ja, vi får väl se. Han tycker att det är kul och så länge han tycker det är kul ska han hålla på. Han känner ingen press, va? Ja, tyvärr jag har nog det. Det är inte så mycket jag har till. Du tror på svensk seger. Får man fråga om ett resultat också då? 1-0. 1-0 till Sverige. Och det betyder i så fall att vi går vidare. Vi får väl hoppas att du har rätt då, Martin Dalin. Jättekul att ha det här, verkligen. Tack för att vi kom. Stort tack för detta.